Hej och välkomna till Ett skepp kommer lastat. Jag heter Katarina Stensson och med mig har jag Mattias Rubensson. Hej! Hej! Idag tänkte vi prata om terrorförordningen, eller terreg som den också kallas. Eftersom vi tycker att den förtjänar ett helt eget avsnitt. Den förtjänar faktiskt väldigt mycket mer uppmärksamhet än vad den har fått överlag. Så det här ska ni få en sammanfattning av vad terrorförordningen är och vad den innebär för er som medborgare och internetanvändare. Vad det innebär för företag och organisationer i IT-branschen och vad det kan innebära för till exempel journalister och forskare som rapporterar kring terrorism och krigsbrott och sånt. Mattias, vill du börja med att berätta lite om vad den här terrorförordningen är för någonting egentligen? Absolut. Terrorförordningen då, eller terreg som vi misstänker att vi kommer kalla den i samtalet. Det är alltså en lag som håller på att utarbetas på EU-nivå. Syftet är att förhindra spridning av terrormaterial på nätet. Och man gör det genom ett par insatser. Först och främst förslaget om uppladdningsfilter på nätplattformar. Som då innebär att innan jag får lägga upp en bild på Facebook eller en video till YouTube eller vad det är, så ska det åka igenom ett filter som avgör ifall det jag laddat upp egentligen är terrormaterial. Och om det nu är det så syns det helt enkelt aldrig, utan det bara censureras bort automatiskt. Sen så har man en regel som vi kallar för entimmesregeln, som innebär då att någon form av nationell myndighet ska kunna kontakta den som har en tjänst på nätet och säga: ta bort det där materialet, det inlägget, den videon, den texten, vad det nu är, inom en timme. Och om den här tjänsten inte tar bort materialet inom en timme, så är det ju då böter som gäller. Det är de två största delarna av terreg och kanske mest kontroversiella. Det finns också en tredje del som är att man ska kunna från myndighetshåll hänvisa till plattformars användaravtal. Så man ska inte bara kunna gå och säga: det här tycker vi är illegalt terrormaterial, det ska tas bort med hänvisning till den här lagen. Utan man ska också kunna säga: det här materialet tycker vi känns som det bryter mot era användaravtal. Ni kanske skulle fundera på att ta bort det. Och då behöver alltså inte finnas någon egentligen juridisk grund för varför det här materialet ska tas bort. Mer än att det bryter mot plattformens användaravtal. Just det. Så det öppnar upp för att även censurera innehåll som egentligen inte är olagligt. Jag tänkte på en till del i den här förslaget som jag tycker är ganska illa, och det handlar ju om vem som får begära nedtagning av material, det vill säga vem som får kontakta en internetleverantör eller en plattform, de som har en plattform eller en hemsida, vem som får kräva att de ska ta bort innehåll. I kommissionens ministerrådets förslag så vill de ju att i princip vilken politiker som helst ska kunna göra det, eller att regeringen ska kunna göra det. Medans i parlamentets förslag så är det ju snarare så att man föreslår att det måste vara liksom en oberoende myndighet som ser till det. Det finns också i ett förslag där att man ska kunna begära nedtagning av material från andra EU-länder. Det vill säga att till exempel Polen skulle kunna säga till ett svenskt internetföretag att de måste ta ner material. Alltså vi behöver inte bara lyssna på våra egna myndigheter utan alla EU-ländernas myndigheter i den här frågan. Har jag rätt då? När Katarina nu säger parlamentets förslag, kommissionens förslag och sådär, så kanske det är värt att påminna om hur en sån här EU-lag blir till. För det är ju nämligen genom sådana så kallade triloger, det vill säga förhandlingar mellan representanter för parlamentet, kommissionen och ministerrådet. Så de har från varsin institution ett åsiktspaket om terreg som de ska följa i förhandlingarna. Och så förhandlar de fram en slutgiltig text som då ska godkännas också av både ministerrådet och parlamentet efter förhandlingarna. Just det, och det är väl här man ligger, det är här vi ligger idag. Ja. I de här trilogerna. Så parlamentet har ett förslag och rådet har ett förslag och de försöker nu komma överens. Precis. En väldigt grundläggande fråga i det här blir ju: vad är terroristmaterial? Eller vem är terrorist? Man kan ju tycka att i en sån här lagstiftning så ska det definieras väldigt tydligt, eftersom hela syftet med den här lagen är att
få bort terroristmaterial från nätet. Så då måste man ju definiera vad det är. Men det är idag ganska vagt. Vilket innebär, som Mattias nämnde tidigare, att det kan komma att drabba andra typer av innehåll som inte har terrorpropaganda syfte. Det kan till exempel handla om då journalistik, journalister som skriver om terrorism eller krigsbrott. Det kan handla om forskning i de här områdena eller material som har ett utbildningssyfte. Eller också ja, kultur också. Och speciellt om man då använder sig av såna här uppladdningsfilter så kan ju inte de se skillnad på syfte. De kan inte se syfte i material som de lägger upp på nätet. Så de kan inte. Det innebär att den här typen av material som även har utbildande syfte till exempel kan komma att fastna i filtrerna. Sen är ju också en väldigt bra fråga, vem är terrorist? Det finns ju situationer väldigt nyligen där till exempel brittisk antiterroristpolis, när de skulle öka medvetenheten om extremistiska grupper så använde man till exempel Greenpeace eller GMO-demonstranters loggor jämsides med nazistsymboler. Och det är det som vi ska definiera som terrorism då? Eller vem är det som bestämmer? Här finns det ju egentligen två grupper av problem. Det ena är när det kommer till filtren, att de kan inte... Filtren kan inte avgöra vad som är terrormaterial och som inte är det, eftersom de inte kan ha kontext, syfte och liknande. Så ett filter kan inte se skillnad på en nyhetssändning som avbildar en terrorattack eller en propagandavideo som avbildar en terrorattack. Och sen så har vi då problemet med de här censurkraven som kommer från nationella myndigheter. Att i Spanien så är ju till exempel katalansk separatism, det är ju terroristklassat. Så spanjorerna kan då begära att ett svenskt företag tar bort material som propagerar för katalansk separatism eller vad det är. Trots att det är fullt lagligt i Sverige med katalansk separatism. Så problemet med den här vaga definitionen av terrormaterial slår lite åt olika håll i olika delar av terror. Just det, och det innebär ju att de regerande partierna i länderna får en makt att bestämma vad som är terrorism, eller snarare vad de vill inte ska finnas på nätet. Så det här är, jag skulle nog säga att det här är liksom den mest centrala eller kanske viktigaste, det som gör att man ifrågasätter hela det här lagstiftningen som koncept, eftersom att det speciellt när det föreslås så starka åtgärder som både filter och det här att du får politiker som kan bestämma över vad som ska plockas ner. Det blir väldigt riskabelt när det inte finns en gemensam definition av vad en terrorist är. Det är ju också väldigt svårt att definiera. Ja, jag respekterar den som lyckas göra en koherent, tydlig och förutsägbar definition av vad som utgör terrormaterial. Ja, verkligen. Men du... Jag tänker, vi pratade lite nu om hur det här drabbar till exempel då journalister eller forskare. Det har vi redan nämnt, att de kan ju drabbas till exempel att deras material blir nedplockat eller snarare att det inte får laddas upp om det nu blir uppladdningsfilter. Men hur drabbar det andra grupper? Hur drabbar det till exempel internetföretagen? Så om kravet på filter går igenom, så kommer det antagligen formuleras någonting i stil med att man måste följa aktuell branschstandard för bästa förmåga att filtrera, eftersom alla förstår att filter inte kan 100% stoppa terrormaterialet. Och i praktiken kommer det innebära att man måste använda filter som är lika bra som Googles, för Google har mest pengar och kompetens kring AI att utveckla ett filter. Så antingen har man lika mycket pengar och kompetens som Google, vilket ganska få företag i världen har. Eller så måste man helt enkelt då köpa in licens att använda filtret från Google, om Google säljer sådana. Och det innebär ju ett ganska stort krav på den som driver ett mindre företag som använder internet. En ganska stor kostnad. Och sen så är den andra delen då att kunna hantera censurkrav dygnet runt hela veckan.
eftersom man måste reagera inom en timme. Det kräver mankraft som ganska många mindre företag inte har att avvara för att bara hantera censurkrav dygnet runt. Ja, vilka företag skulle det här gälla egentligen? Eller vilka typer av tjänster är det som skulle drabbas av de här kraven? Det är ju tjänster där allmänheten kan bidra på något sätt. Om de kan skriva kommentarer på en blogg eller ladda upp videor till en tjänst eller dylikt. Där du som vanlig nätanvändare är aktiv och inte bara en mottagare av information. Just det, så de självklara exemplen är ju Facebook och så vidare. Men det här gäller ju även i princip vilken hemsida som helst som har ett kommentarsfält. Exakt. Gäller det även typ webbhotell och så? Jag kan inte svära på exakta definitionerna, men det måste ju vara material som är tillgängligt för allmänheten också. Så det gäller inte molntjänster, det är jag rätt övertygad om. Just det, jag tänkte om då till exempel ett webbhotell kan bli ansvariga för den som, om någon har en hemsida och lägger upp terrormaterial. Nej, jag tror inte det. Utan då är det den personen som är ansvarig snarare. Jag tänker på, det finns ju en annan konsekvens av det här. För om du har i princip vilken tjänst som helst som har ett kommentarsfält, där finns det ju en risk att man använder det här för att trolla eller förstöra för någon som till exempel har en YouTube-kanal som man inte gillar, så skulle man kunna lägga upp saker i kommentarsfältet som klassas som terrormaterial. Och då kan deras konto stängas ner, eller hur? Jag vet inte om det har funkat exakt så med YouTube eftersom användaren som la upp kommentaren lägger ju upp den på YouTube, inte på YouTubers hemsida. Det beror väl lite på hur man tolkar lagen ifall YouTubern som erbjuder ett kommentarsfält juridiskt sett också erbjuder ett kommentarsfält. Men definitivt om du har din egen plattform, om du kör en PeerTube-instans och laddar upp dina videor på din egen hemsida där du har kommentarsfält. Då kan det komma en trollare med och lägga upp en massa propaganda för IS eller något liknande och sen anmäla det i hopp om att du får din hemsida nedstängd. Den sista viktiga frågan skulle jag säga är ju hur det här drabbar oss vanliga medborgare eller internetanvändare. En viktig sak är ju också hur det här drabbar vanliga nätanvändare, så att säga. En hederlig människa som inte driver några tjänster, ingenting, men bara använder internet som en normal person gör idag. Och det drabbar ju den personen dels genom filtren. Filter är ju felbenägna och kommer censurera helt lagliga kommentarer hela tiden. Så det kan drabba dig att saker du lägger upp på nätet, som att du kommenterar en Facebook-post eller liknande, att det bara försvinner, aldrig kommer fram. Men det drabbar ju dig också indirekt, eftersom det drabbar de kreatörer som du vill ta del av. Så du kanske vill läsa en viss blogg som stängs ner för att den inte kan hantera kravet på entimmesregeln. Du kanske vill följa en YouTuber vars videor censureras hela tiden. Och du kanske också vill kunna få information om frågor som rör terrorism och krigsbrott, vilket kommer försvåras ifall terror går igenom. Ja, och jag tänker speciellt med den här vaga definitionen av terrorism så kan det ju vara frågor som du driver för eller som du brinner för eller driver politiskt till exempel som inte får plats. Exemplet med separatisterna i Katalonien är ju ett sådant. Vi måste ju ändå se det som att de måste ha rätten att få arbeta för ett fritt Katalonien om det är det de vill, om de gör det på ett, vad ska man säga, icke-våldsamt sätt. Men om det definieras av spanska regeringen som terrorism så hindras ju de i sina väldigt grundläggande rättigheter. Och där kan det ju bli stora transparensproblem i vad som censureras. Olika nationella myndigheter i Europa kan censurera olika politiska rörelser och det kan bli väldigt svårt för oss att ta reda på det. Framförallt om de använder sig av den här bakdörren, när man ska kalla det, att hänvisa till plattformars användaravtal snarare än lagtext. För då kan man gå på ledande gestalter inom en politisk rörelse som man inte gillar, hävda att de bryter mot användaravtalet,
Sen kanske plattformen bestämmer sig för att ta bort dem för att det är enklast sättet att hantera klagomål. Men då är det ju plattformen som tagit beslutet och inte myndigheten. Så att det blir stor brist på transparens i hur den här censuren används. Vilket är väldigt riskabelt när den åtminstone teoretiskt kan användas för att tysta vissa politiska grupper. Mm. Ja, det blir både problem med transparensen och också blir, alltså med ansvarstagande. Vem är egentligen... Det är svårt att, vad ska man säga, säga vem som är ansvarig för att det blir på det ena eller andra sättet. Det kommer vara svårt för dig som medborgare eller som dig som drabbas av det här att faktiskt ställa någon till svars för när det blir fel. Exakt. Det kommer bli väldigt svårt att överklaga beslut som tas. Ja, precis. Och idag är det ju inte ens... Alltså, de flesta vet ju redan idag om du får ditt Facebook-konto nedstängt eller någonting. Det kan ju ta... Det är mycket arbete och kan ta lång tid innan du får tillbaka det. Och det är ju väldigt sällan du får svar på varför det blev nedstängt från första början. Man får någon liksom mening om att det bröt mot användarvillkoren och ingenting mer. Mm. Det vill säga noll transparens i hur det funkar. Och det här blir ju bara mer av samma, tänkte jag säga. Mer av den typen av händelser. När man förvärrar existerande problem. Ja, precis. Men du, det är ändå så här att vi vill ju... Det är klart att det vore bra om man kan få bort faktisk terroristpropaganda. Eller sånt som... Vad ska man säga, de flesta av oss ändå skulle identifiera som olagligt material och terrorism. Finns det något sätt att göra den här lagen på ett bra sätt? Terror är i grunden fel och en dålig lag skulle jag säga. Sen kan man göra en dålig lag bättre. Och det finns flera sätt att göra terror bättre än vad den är. Man kan ju till exempel definiera vilka myndigheter som får lov att skicka sådana här censurskrav. Att de måste vara oberoende, kunna granskas rättsligt. Den typen av krav kan man ju lägga in för att motverka de värsta delarna av terror. Man kan också då tydligt definiera vad som utgör terrormaterial. Det är ju någonstans grunden för hela lagstiftningen. Men jag tror att i grunden är det här en lag som inte behövs och som gör mer skada än nytta. Ja, en viktig fråga är ju hur effektiv den här lagen faktiskt kommer vara för att hindra terrorism. För det är ju ändå det man vill i slutändan. Även om lagen syftar till att minska spridning av terroristmaterial, så i längden så är ju det man vill att det ska ske med mindre terrorbrott. Och jag tänker att mycket av den kommunikation och den propaganda och den utbildningen, man skulle kalla det, som sker bland inom terror sektor. Det är mycket av den kommunikationen går redan på till exempel krypterade tjänster och sånt och inte kanske så himla mycket öppet på olika plattformar. Dessutom är det ju så att om man kollar på exempelvis på den här terrorattacken i Christchurch på Nya Zeeland som var för ett tag sedan, så kom det upp, det kom ju upp filmer därifrån ganska snabbt på nätet och Facebook och Google och så vidare plockade ner, men sen kom det upp igen med små variationer i filmerna, vilket gör att de filter som känner igen om det kommer upp en exakt kopia av det man redan har plockat ner, de funkar inte, man ska säga. Och det var, någonstans läste jag att man har lyckats upptäcka eller stoppa typ 800 varianter av de där filmerna, vilket innebär att det är ju möjligt för de som vill att det ska spridas att bara göra, vad ska man säga, göra om filmerna lite och sen lägga på ett annat ljudspår eller vad det kan vara. Och sen så kommer det upp igen. Det blir liksom lite som katt och råtta lek. Och frågan är om det då faktiskt har någon effekt med den här typen av filter och den här typen av lagstiftning överhuvudtaget. Nej, det är ju högst tvivelaktigt. Men jag tror det här, om man skulle... Det är ju ändå så att parlamentet har lagt ett bättre förslag än vad ministerrådet har gjort. Parlamentet föreslår bland annat inte att man ska ha några filter. Och de föreslår som sagt att det ska vara en oberoende myndighet som
som kan begära nedtagning av material. Och det är ju ett steg i rätt riktning. Men jag skulle också vilja se till exempel att om man har den här entimmesregeln, att det finns en proportionalitet i den gällande vad det är, alltså storleken på företagen. Att man inte är lika hård med den regeln för mindre aktörer. Mm. För det finns ju en risk att det drabbar innovation och företagande väldigt hårt i EU. Alltså, och att till och med att tjänster som redan existerar slutar, alltså de blockar användare från EU helt och hållet så att man inte kommer åt de tjänsterna längre om man bor i EU. Dessutom blir det ju svårt för företag i EU att växa när det blir så tuffa krav. Kraven blir ju hårdare proportionellt mot små företag än vad de blir mot stora. Det är väldigt, väldigt svårt att leva upp till dem om man inte har mycket pengar och mycket folk. Ja, om man nu som vi tycker att det är en ganska dålig lag och vill göra vad man kan för att stoppa den, vad ska man göra då? Mm. Alltså det första vi behöver göra är ju att prata mer om det här, och det är det vi försöker med. Så att ta gärna upp det här i diskussion med alla ni känner på era sociala medier runt middagsbordet. Men sen kan ni också mer konkret faktiskt kontakta de som är ansvariga från Sveriges håll. Vi har ju dels då Lars Danielsson som är Sveriges regeringsrepresentant, permanent representant i de här frågorna i ministerrådet. Och vi har lagt kontaktuppgifter till dem på vår hemsida som vi kommer dela med er. De andra man kan kontakta är de EU-parlamentariker, svenska EU-parlamentariker som sitter i LIBE, det utskottet i parlamentet som hanterar den här frågan. Och det är då, nu ska vi se, har du dem i huvudet, Mattias? Ja, det är Thomas Tobé från Moderaterna, Alice Bakunke från Miljöpartiet och Evin Insir från Socialdemokraterna. Just det, så för dem, det är det utskottet som har ansvar för den här frågan, så det är de som har störst makt att påverka. Så sätter vi tryck på dem. Att det här är någonting som många oroar sig för och bryr sig om. Och att visa att det finns en gräns för hur mycket vi kan offra för att verka handlingskraftiga mot terrorism. Så visa dem att ni bryr er. Vi kommer fortsätta. Vi kommer länka till där ni kan läsa mer om det här. Och en ytterligare lista på saker ni kan göra för att hjälpa till att hindra att terrorägg, eller åtminstone de värsta delarna av terrorägg, blir verklighet. Gör det. Hoppa in, skicka ett mejl, läs på. Yes. Du, tack för idag, Mattias. Tack själv. Och tack för att ni lyssnar. Hej då. Hej, hej.